Välkomna allihopa till en ny episod på kanalen. Idag är det dags för Weekend League-belöningar. Jag hamnade på guld 2. Alltså jag var en match från att hamna från guld 1. Så det var faktiskt väldigt frustrerande. Jag kommer alltså öppna dessa tre packs. Och sen så kommer jag även visa er mitt lag som jag kommer ställa upp med under denna Weekend League som kommer. Men först kör vi dessa packs. Vi börjar då med Rare Gold Pack. Jag förväntar mig alltså ingenting eftersom det inte är bra spelare. Inte ens en medelstor flare. Vem är du? Caricco? Caricco? Jag vet inte hur man uttalar hans namn. Då har vi alltså två rare mega packs som vi ska ta och öppna. Som sagt, jag förväntar mig ingenting. Nej, vi får inte ens en medelstor flare. Varför är allting rare? Jag trodde det var mega pack. Mega pack är inte allt rare. Det här var något nytt, det här visste jag inte. Här står det rare mega pack, the biggest bla bla bla. All rare. Aha, är det, har de ändrat på det? Jag visste inte att det var all rare. Är det en medelstor flare? Nej, det är inte ens det. Ja, det är han, troll. Trollet Jimenez, eller Jimenez, jag vet inte hur man uttalar honom. Det är en sån troll-godin. Då ska jag alltså visa er mitt lag. Är ni redo? Det här är mitt lag. Ja, där har ni det. Mitt lag ser ut så här. Jag... Faktiskt, när jag spelade förra Weekend League så hade jag typ 200k. Jag tänkte, alltså om vi ska komma till de högre positionerna, typ guld 1 och elit 3 och jag vet inte vad, så tänkte jag, jag borde inte släppa in. Så jag köpte faktiskt Boateng där, Jerome Boateng, 90-rated. Jag tyckte han var sämst, helt seriöst. Jag vet inte varför, men han var värdelös för mig. Jag spelade 4 matcher med honom, och på grund av honom så förlorade jag 3 av dessa 4 matcher. Hummels tycker jag är 1000 gånger bättre. Jag kommer visa er en bild här på Foothead. På Hummels så har han någonting som heter typ Complete Defender eller någonting så här Tactician. Jag vet inte om sådana saker spelar roll, för det har inte Boateng, jag vet inte hur man uttalar hans namn. Så därför föredrar jag faktiskt Hummels och sätta på ett shadowkort så att han blir snabbare. För han får typ 74-75 i pace tror jag. Jag tycker att vi ska köra online en match, så får vi se hur det presterar. Får se vad han har. Oh my days, vad är det där för lag? Då kör vi boys. Vi måste visa för YouTube hur bra ni är. Ja, det är svårt alltså när man spelar division 1 och kommenterar samtidigt. Bra där. Lägg den. Mycket fint. Mycket Tarjan. Lågt ner. Och det... Det ska vara mål där. Ja då. Lewandowski. Lewandowski! Och han sätter allting, den här Lewandowski. Det är Müller. Förlåt, Müller. Jag trodde det var Lewandowski, han brukar sätta allting. Han får inte många lägen Lewandowski, men när han väl får så sätter han allt. Müller var en sån spelare jag satte in i laget med frågetecken. Jag bara, är han verkligen så bra? Hans stats visar inte att han är bra, men han verkar vara en sån joker. Ni vet, man vet inte vad man har honom. Han kan överraska. Åh, vänta, vad är det som händer här? Skottfint. Det är vad som händer, och Yaya Touré på skott. Lägg tillbaka till Yaya Touré. På skott direkt, Royce. Va? Ja, det blockades. Jag trodde han missade. Jag hade blivit arg där. Åh nej. Åh nej. Hummels! Alltså, han är den bästa försvararen jag har haft. Helt seriöst. Och så spelar Royce. Royce mot Smalling. Jag pallar inte med Smalling. Bort med dig. Och så lägger vi den. Och så Lewandowski! Och vilken rädd! In med den! In med den! Vem är det? Är det Müller? Nej, det är Mkhitaryan! Yes, Mkhitaryan! Så ja! Vilken räddning där. Jag trodde Lewandowski gjorde det bra. Men Cech är ett monster i mål. Jag tror Cech är min favoritmålvakt. Efter Cech kommer Färman. Än så länge. Jag har inte testat alla än. Ja då, Müller, kom igen nu. Du är fri Müller. Du är fri. Ja, men den där Cech, han är så bra. Kom igen då. Och alltså den där Cech är helt bra. Alltså när jag har råd, jag kommer skaffa check. Absolut, absolut. Müller på långskott igen? Nej, inte denna gången. Så ja, gå Lewandowski. Lewandowski till Müller, Müller. Jag kan inte ens kommentera. Jag har satt Müller på free roam. Om ni inte vet vad det betyder så är det att han inte står på sin position. Så han går där bollen är liksom. Eller han går där det behövs hjälp liksom. Va?
Vilket konstigt mål Cech släpper in efter de fantastiska räddningar. Men det är ändå Lewandowski igen. Han sätter så mycket. Den här Lewandowski, han är så bra. Jag var rädd att jag skulle förlora. Det hade inte varit kul när jag var sitter och pratar om det. Hur bra mitt lag är. Och nej, nu kommer han, William. Och Hummels igen, han är för bra. Titta på Hummels. Alltså, han är min favorit. Åh, oh, vänta, Lewandowski. Vilken boll från Müller. Hans målvakt går ut, varför då? Det är bara att göra så. Nej! Sicken otur. Kör vi mycket här igen. Så ja. Ska vi söka längst bort? Eller vänta, Müller! Nej, Müller, jag hatar det där! Jag tycker inte om det, Müller. Han har ju kvalitetsspelare, han är typ 89 i finishing. Ja, faktiskt, jag tror det. För att jag memoriserar, eller inte memoriserar, jag kollar på varenda stats innan jag köper en spelare. Jag kollar allting om spelaren. Och nu gjorde han mål bara för att jag snackar. Där vi ska göra fjärde. Åh, Müller. Müller! Till Lewandowski, Lewandowski! Och han sätter sitt fjärde, precis som jag sa det. Alltså den här Lewandowski, jag lovar, om ni har råd med honom, skaffa honom. För han är fantastisk. Han sätter sådana lägen som man kanske inte borde sätta. Här kan ni alltså se spelarbetygen. Müller, man of the match. Det är han, Jokern alltså. Det var en chansning när jag köpte honom. Jag tycker han är bra, men han missade ett öppet mål, vilket är lite irriterande. Men än så länge så tycker jag tillräckligt mycket om honom för att han ska få spela i mitt lag. Jag hoppas att ni tyckte om den här episoden. Är det så att ni har frågor angående mitt lag eller FUT, så får ni jättegärna skriva det i kommentarerna nedan på denna videon, så kommer jag besvara på det så gott jag kan. Jag hoppas alltså att vi syns i nästa veckas video, och så hoppas jag att vi har nått Elite 3 minst till nästa gång. Arigato allihopa.